Och jag vill ha ett svar från Annika Strandhäll. Och jag vet att många svenskar önskar detsamma. Varför valde den här regeringen med stöd av Centerpartiet att lägga 2,9 miljarder på asylfuskare istället för på sjukvården? Socialministern borde rimligen vara skyldig alla de kvinnor som tvingas föda sina barn längs vägen från Sollefteå till Örnsköldsvik ett svar på den här frågan. Varför tycker socialministern att fullvuxna afghanska män som har kommit hit för att leva loppan på svenska skattemedel är viktigare än svenska kvinnor? Tack för ordet.